Jag har linjerna här i figuren. De beskrivs av de här olika funktionerna. Och frågan är vilken formel hör ihop med vilken graf? Och här då så vet jag att de här räta linjerna, de går att skriva på det här sättet. Jag skriver det här nere. Jag kan skriva i blå stil här. Y är lika med kx plus m. Där m-värdet är skärning med y-axel. Och k-värdet här beskriver lutning. Stort k-värde, stor lutning, litet k-värde, liten lutning, negativt k-värde, så lutar den åt det där hållet. Och mina y-värden, de har jag ju här. Och x-värden, de har jag där. Så, då är det bara att titta här då. Jag ser här på linje A, så ser jag att linje A har en väldigt stor lutning. Linje A har den största lutningen av alla. Så då tar jag och ser vilken av de här funktionerna har en så stor siffra som möjligt före x-et. Här så ser jag 0,5. Här så har jag ingen siffra alls. Och då ska ni ju tänka att det står en etta där. Här har vi ingen siffra heller. Så där står det en etta. Här så står det 4x. Så 4 är ju beskrivning på lutningen. Och den siffran 4 är ju den största, eller är ju det största värdet som jag har då för lutningen. Jag ser också det att m-värdet saknas. Och det betyder att jag har en linje som går genom Rigo. M-värdet är alltså 0. När jag inte kan se det sådär. Så den här funktionen, den beskrivs med graf A. Så här har vi graf A. Så. Sedan så såg jag det att de här båda hade samma värde före x-et. Så de har samma lutning. Så då är det linje B och linje C. Jag såg att värdet här var minst. Och den minsta lutningen, det har jag ju i linje D. Så D hör ihop med den där. Sådär. Och sedan då, vad är det som skiljer linje B och linje C om lutningarna är lika stora? Jo, det är ju var någonstans de skär y-axeln. Och det största värdet på y-axeln är också det största m-värdet. Så m-värdet för linje B är större än m-värdet för linje C. Och då tittar jag vilken av de här två har det största m-värdet. Här har jag m-värdet 4 och där har jag m-värdet 1. Så den här linjen hänger ihop med B. Och den där då hänger ihop med C. Så den och D, den och C, den och B och den och A.